Schick die Sound. So, geht klar. Ta en tur upp till igen så blir det bra. Här. Jag kör mot motsatt håll, ja. Men jag får ställa den där sen jag också, så du vet. Vad fan händer nu, va? Stannar mittvägs. Biljetthall. Biljetthall. Här kan man gå. That's it.